Föra. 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 Århundrade. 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 Tidigt. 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 Företag. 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 Tur. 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 Vissa. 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 Kök. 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 Jord. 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 Grov. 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 Lära. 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 Skörda. Skörda. Århundrade. Århundrade. Tidigt. Tidigt. Företag. Företag. Tur. Tur. Vissa. Vissa. Kök. Kök. Jord. Jord. Grov. Grov. Lära. Lära. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hammare. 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 Utan. Utan. Utan.
Utan. Försäljning. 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 Följ. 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 Nämna. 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 Verka. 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 Först. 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 Oförskämd. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Hålla med. Hålla med. Hammare. Hammare. Utan. Utan. Försäljning. Försäljning. Följ. Följ. Nämna. Nämna. Verka. Verka. Först. Först. Oförskämd. Oförskämd. Blockera. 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 Favorit. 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 Pris. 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 Ganska. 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 Läsa. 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 Endast. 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 Skynda. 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 Detta. Detta.
Detta. Detta. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Fixera. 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 Blockera. Blockera. Favorit. Favorit. Pris. Pris. Ganska. Ganska. Läsa. Läsa. Endast. Endast. Skynda. Skynda. Detta. Detta. Mycket liten. Mycket liten. Fixera. Fixera. Verklig. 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 Bubbla. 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 Publik. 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 Tå. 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 Krypa. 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 Populär. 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 Tung. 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 Hosta. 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 Mellan. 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 Eftersom. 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 Verklig. Verklig. Bubbla. Bubbla. Publik.
Publik. Tå. Tå. Krypa. Krypa. Populär. Populär. Tung. Tung. Hosta. Hosta. Mellan. Mellan. Eftersom. Eftersom. Flitig. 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 Övergångsställe. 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 Bära. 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 Bad. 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 Ängel. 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 Elfte. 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 Måste. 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 Bakom. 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 Rulla. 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 Teater. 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 Flitig. Flitig. Övergångsställe. Övergångsställe. Bära. Bära. Bad. Bad. Ängel. Ängel. Elfte. Elfte. Måste. Måste. Bakom. Bakom. Rulla. Rulla. Teater. Teater.
Offentlig. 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 Fly. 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 Användbar. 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 Tillsammans. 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 Fjärdedel. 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 En. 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 Tillhöra. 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 Feber. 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 Förtroende. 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 Klass. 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 Offentlig. Offentlig. Fly. Fly. Användbar. Användbar. Tillsammans. Tillsammans. Fjärdedel. Fjärdedel. En. En. Tillhöra. Tillhöra. Feber. Feber. Förtroende. Förtroende. Klass. Klass. Datum. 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 Klättra. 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 Packa. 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 Ovan. Ovan. Ovan.
Ovan. Hav. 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 Tro. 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 Föredra. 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 Huvudvärk. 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 Sjukhus. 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 Hoppa. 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 Datum. Datum. Klättra. Klättra. Packa. Packa. Ovan. Ovan. Hav. Hav. Tro. Tro. Föredra. Föredra. Huvudvärk. Huvudvärk. Sjukhus. Sjukhus. Hoppa. Hoppa. Marsch. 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 Cirkus. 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 Några. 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 Kattunge. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. By. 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 Mäta. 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 Storlek. Storlek.
Storlek. Storlek. Svår. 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 Allmän. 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 Marsch. Marsch. Cirkus. Cirkus. Några. Några. Kattunge. Kattunge. Spela in. Spela in. By. By. Mäta. Mäta. Storlek. Storlek. Svår. Svår. Allmän. Allmän. Perubert. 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 Hantera. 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 Mörk. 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 Blod. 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 Liv. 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 Varg. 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 Klocka. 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 Bygga. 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 Sopa. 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 Tillräckligt. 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 Perubert. Perubert. Hantera. Hantera. Mörk.
mörk, blod, blod, liv, liv, varg, varg, klocka, klocka, bygga, bygga, sopa, sopa, tillräckligt, tillräckligt, flera, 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 skatt, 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 ögonblick, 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 stiga på, stiga på, stiga på, stiga på, stånd, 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 skapa, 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 ingång, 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 förvirra, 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 mot, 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 jobb, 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 flera, flera, skatt, skatt, ögonblick, ögonblick, stiga på, stiga på, stånd, stånd, skapa, skapa, ingång, ingång, förvirra, förvirra, mot, mot, jobb, jobb,
Läsa. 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 Upprörd. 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 Repa. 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 Arbete. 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 Metall. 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 Motsatt. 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 Billig. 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 Resa. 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 Olja. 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 Sjö. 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 Läsa. Läsa. Upprörd. Upprörd. Repa. Repa. Arbete. Arbete. Metall. Metall. Motsatt. Motsatt. Billig. Billig. Resa. Resa. Olja. Olja. Sjö. Sjö. Kort. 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 Betyda. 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 Ingen. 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 Klart. Klart. Klart.
Klart. Värdefulla. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Tidning. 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 Antingen. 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 Svänga. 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 Skillnad. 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 Kort. Kort. Betyda. Betyda. Ingen. Ingen. Klart. Klart. Värdefulla. Värdefulla. Dela upp. Dela upp. Tidning. Tidning. Antingen. Antingen. Svänga. Svänga. Skillnad. Skillnad. Snabbt. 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 Examen. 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 Tjuv. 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 Rädsla. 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 Rymden. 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 Kontanter. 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 Palats. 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 I alla fall. I alla fall.
I alla fall. I alla fall. Tror. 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 Hata. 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 Snabbt. Snabbt. Examen. Examen. Tjuv. Tjuv. Rädsla. Rädsla. Rymden. Rymden. Kontanter. Kontanter. Palats. Palats. I alla fall. I alla fall. Tror. Tror. Hata. Hata. Korkad. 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 Tjäna. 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 Bild. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Reparera. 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 Slott. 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 Sova. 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 Tur. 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 Vana. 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 Sinne. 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 Korkad. Korkad. Tjäna. Tjäna. Bild.
Bild. Omintetgöra. Omintetgöra. Reparera. Reparera. Slott. Slott. Sova. Sova. Tur. Tur. Vana. Vana. Sinne. Sinne. Vetenskap. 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 Se. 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 Genom. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Vård. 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 Fjärde. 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 Steg. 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 Redan. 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 Vetenskap. Vetenskap. Se. Se. Genom. Genom. Gifta sig. Gifta sig. Känna till. Känna till. Snälla du. Snälla du. Vård. Vård. Fjärde. Fjärde. Steg. Steg. Redan. Redan.
Solig. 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 Dinosaurie. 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 Komisk. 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 Skala. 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 Klot. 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 Hitta. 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 Mitten. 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 Klaga. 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 Bekväm. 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 Sur. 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 Solig. Solig. Dinosaurie. Dinosaurie. Komisk. Komisk. Skala. Skala. Klot. Klot. Hitta. Hitta. Mitten. Mitten. Klaga. Klaga. Bekväm. Bekväm. Sur. Sur. Hårkan. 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 Höra. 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 Behöver. Behöver. Behöver.
Behöver. Dåtid. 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 Gym. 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 Historia. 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 Kinesisk. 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 Ingenting. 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 Mirakel. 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 Trött. Trött. Hårkan. Hårkan. Höra. Höra. Behöver. Behöver. Dåtid. Dåtid. Gym. Gym. Historia. Historia. Kinesisk. Kinesisk. Ingenting. Ingenting. Mirakel. Mirakel. Paraply. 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 Spridning. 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 Flytta. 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 Språk. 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 Fel. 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 Jordnöt. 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 Låt. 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 Unge. Unge.
unge, unge, vår, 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 vår. Räkna. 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 Paraply. Paraply. Spridning. Spridning. Flytta. Flytta. Språk. Språk. Fel. Fel. Jordnöt. Jordnöt. Låt. Låt. Unge. Unge. Vår. Vår. Räkna. Räkna. Huvudstaden. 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 Bredvid. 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 Choklad. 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 Säck. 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 Farlig. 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 Skrika. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Rörelse. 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 Öva. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Huvudstaden. Huvudstaden. Bredvid. Bredvid. Choklad.
Choklad. Säck. Säck. Farlig. Farlig. Skrika. Skrika. Ha sönder. Ha sönder. Rörelse. Rörelse. Öva. Öva. Handla om. Handla om. Kapten. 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 Kvalitet. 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 Högljudd. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. V. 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 Korrekt. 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 Berättelse. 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 Ämne. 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 Fortsätta. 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 Skylt. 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 Kapten. Kapten. Kvalitet. Kvalitet. Högljudd. Högljudd. Skulle kunna. Skulle kunna. V. V. Korrekt. Korrekt. Berättelse. Berättelse. Ämne. Ämne. Fortsätta. Fortsätta. Skylt. Skylt.
schema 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 som par äventyr växa runt glömma bort skaffa sig ha på sig kasta schema som par äventyr växa runt glömma bort skaffa sig ha på sig kasta tråkig ignorera rik postkontor
Postkontor. Ytterligare. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. En gång. En gång. En gång. En gång. Uttrycka. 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 Spindel. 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 Respekt. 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 Tråkig. Tråkig. Ignorera. Ignorera. Rik. Rik. Postkontor. Postkontor. Ytterligare. Ytterligare. Lägga märke till. Lägga märke till. En gång. En gång. Uttrycka. Uttrycka. Spindel. Spindel. Respekt. Respekt. Lyckönskan. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glans. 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 Bättre. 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 Spara. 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 Kommer. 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 Djungel. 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 Potatis. Potatis.
Potatis. Potatis. Nysa. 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 Bra. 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 Lyckönskan. Lyckönskan. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glans. Glans. Bättre. Bättre. Spara. Spara. Kommer. Kommer. Djungel. Djungel. Potatis. Potatis. Nysa. Nysa. Bra. Bra. Fack. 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 Begränsa. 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 Elev. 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 Införa. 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 Ensam. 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 Vägra. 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 Om. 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 Ont. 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 Hylla. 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 Gone. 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 Fack. Fack. Begränsa. Begränsa. Elev.
Elev. Införa. Införa. Ensam. Ensam. Vägra. Vägra. Om. Om. Ont. Ont. Hylla. Hylla. Garn. Garn. Fröken. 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 Yr. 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 Högt. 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 Förvänta. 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 Skjuta. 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 Strand. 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 Fred. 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 Tal. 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 Inuti. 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 Dikt. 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 Fröken. Fröken. Yr. Yr. Högt. Högt. Förvänta. Förvänta. Skjuta. Skjuta. Strand. Strand. Fred. Fred. Tal. Tal. Inuti. Inuti. Dikt. Dikt.
Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Annorlunda. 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 Under. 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 Fält. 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 Perfekt. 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 Spricka. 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 Lopp. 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 Semester. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Ofta. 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 Delta i. Delta i. Annorlunda. Annorlunda. Under. Under. Fält. Fält. Perfekt. Perfekt. Spricka. Spricka. Lopp. Lopp. Semester. Semester. Dela med sig. Dela med sig. Ofta. Ofta. Varje. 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 Förlåtelse. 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 Förstå. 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 Låna. Låna. Låna.
Låna. Utanför. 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 Ordbok. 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 Så. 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 Privat. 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 Dölj. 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 Snart. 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 Varje. Varje. Förlåtelse. Förlåtelse. Förstå. Förstå. Låna. Låna. Utanför. Utanför. Ordbok. Ordbok. Så. Så. Privat. Privat. Dölj. Dölj. Snart. Snart. Stad. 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 Argumentera. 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 Dam. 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 Välja. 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 Granne. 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 Krona. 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 Spika. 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 Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Hungrig. Kram. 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 Fortfarande. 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 Stad. Stad. Argumentera. Argumentera. Damm. Damm. Välja. Välja. Granne. Granne. Krona. Krona. Spika. Spika. Hungrig. Hungrig. Kram. Kram. Fortfarande. Fortfarande. Åttonde. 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 Dålig. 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 Fastan. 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 Återställa. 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 Mod. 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 Aldrig. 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 Rädd. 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 Mening. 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 Grotta. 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 Vägg. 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 Åttonde. Åttonde. Dålig. Dålig. Fasten.
fasten, återställa, återställa, mod, mod, aldrig, aldrig. Rädd. Rädd. Mening. Mening. Grotta. Grotta. Vägg. Vägg. Dubbelt. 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 Sjätte. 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 Tunga, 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 olika, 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 olika. Trubbig, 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 trubbig. Dagligen, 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 dagligen. Basketboll, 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 basketboll. Riva, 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 riva. Högskola, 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 högskola. Gräs, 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 gräs. Dubbelt. Dubbelt. Sjätte. Sjätte. Tunga. Tunga. Olika. Olika. Trubbig, trubbig, dagligen, dagligen, basketboll, basketboll, riva, riva. Högskola, högskola, gräs, gräs,
Skall. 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 Viktig. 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 Generad. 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 Någonsin. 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 Baseball. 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 För. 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 Problem. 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 Slät. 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 Önskar. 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 Sätt. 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 Skall. Skall. Viktig. Viktig. Generad. Generad. Någonsin. Någonsin. Baseball. Baseball. För. För. Problem. Problem. Slät. Slät. Önskar. Önskar. Sätt. Sätt. Matvaror. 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 Fruktansvärd. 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 Få. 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 Cirkel. Cirkel. Cirkel.
cirkel bita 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 form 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 tandkräm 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 mest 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 mål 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 tillåta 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 matvaror matvaror fruktansvärd fruktansvärd få få cirkel cirkel bita bita form form tandkräm tandkräm mest mest mål mål tillåta tillåta konstig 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 också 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 ambulans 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 magont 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 traditionell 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 vem som helst vem som helst vem som helst vem som helst förlåta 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 strejk strejk
Strejk. Strejk. Bland. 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 Stå. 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 Konstig. Konstig. Också. Också. Ambulans. Ambulans. Magont. Magont. Traditionell. Traditionell. Vem som helst. Vem som helst. Förlåta. Förlåta. Strejk. Strejk. Bland. Bland. Stå. Stå. Rusa. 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 Fylla. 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 Lugna. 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 Något. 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 Även. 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 Olycka. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Blåsa. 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 Ljuv. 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 Massa. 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 Rusa. Rusa. Fylla. Fylla. Lugna.
Lugna. Något. Något. Även. Även. Olycka. Olycka. Reste sig. Reste sig. Blåsa. Blåsa. Ljuv. Ljuv. Massa. Massa. Kopia. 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 Tallrik. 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 Segla. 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 Vänta. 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 Varför? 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Maj. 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 Undra. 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 Utsökt. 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 Dra. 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 Kopia. Kopia. Tallrik. Tallrik. Segla. Segla. Vänta. Vänta. Varför? Varför? Be om ursäkt. Be om ursäkt. Maj. Maj. Undra. Undra. Utsökt. Utsökt. Dra. Dra.
Trevlig. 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 Sylt. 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 Golv. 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 Tyst. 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 Låta. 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 Bit. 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 Höja. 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 Uppskatta. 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 Sten. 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 Trevlig. Trevlig. Sylt. Sylt. Golv. Golv. Tyst. Tyst. Låta. Låta. Bit. Bit. Höja. Höja. Uppskatta. Uppskatta. Sten. Sten. Film. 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 Tabell. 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 Utbyta. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie.
Tecknad serie. Fyra. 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 Salt. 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 Tillförsel. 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 Lim. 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 Här. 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 Funde. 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 Film. Film. Tabell. Tabell. Utbyta. Utbyta. Tecknad serie. Tecknad serie. Fyra. Fyra. Salt. Salt. Tillförsel. Tillförsel. Lim. Lim. Här. Här. Funde. Funde. Himmel. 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 Dubbel. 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 Orsak. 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 Näsduk. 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 Vänlig. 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 Tvätt. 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 Universitet. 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 Spendera. Spendera.
Spendera. Spendera. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Smak. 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 Himmel. Himmel. Dubbel. Dubbel. Orsak. Orsak. Näsduk. Näsduk. Vänlig. Vänlig. Tvätt. Tvätt. Universitet. Universitet. Spendera. Spendera. Därför att. Därför att. Smak. Smak. Förmån. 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 Förklara. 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 Galen. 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 Både. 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 Omfattande. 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 Försiktig. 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 Slips. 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 Annan. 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 Gåva. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Förmån. Förmån. Förklara. Förklara. Galen.
galen, både, både, omfattande, omfattande, försiktig, försiktig, slips, slips, annan, annan, gåva, gåva, ha kvar, ha kvar, nervös, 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 intressant, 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 lyssna, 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 linje, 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 marknadsföra, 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 bli, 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 maskin, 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 makt, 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 dött, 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 andra, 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 nervös, nervös, intressant, intressant, lyssna, lyssna, linje, linje, marknadsföra, marknadsföra, bli, bli, maskin, maskin, makt, makt, dött, dött, andra, andra,
Vad? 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 Duktig. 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 Säga. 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 Garderob. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Pengar. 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 Innehålla. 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 Ljus. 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 Dator. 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 Medicin. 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 Vad? Vad? Duktig. Duktig. Säga. Säga. Garderob. Garderob. Bortsett från. Bortsett från. Pengar. Pengar. Innehålla. Innehålla. Ljus. Ljus. Dator. Dator. Medicin. Medicin. Badrum. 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 Excitera. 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 Sitta. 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 Vilja. Vilja. Vilja.
Vilja. Blyg. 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 Önskan. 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 Känd. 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 Ärliga. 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 Sådan. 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 Dessa. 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 Badrum. Badrum. Excitera. Excitera. Sitta. Sitta. Vilja. Vilja. Blyg. Blyg. Önskan. Önskan. Känd. Känd. Ärliga. Ärliga. Sådan. Sådan. Dessa. Dessa. Helikopter. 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 Egen. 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 Någonstans. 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 Halv. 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 Ge. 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 Samla. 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 Arg. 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 Föra. Föra.
Föra. Föra. Kust. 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 Utländsk. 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 Helikopter. Helikopter. Egen. Egen. Någonstans. Någonstans. Halv. Halv. Ge. Ge. Samla. Samla. Arg. Arg. Föra. Föra. Kust. Kust. Utländsk. Utländsk.